Idag släppte regeringen vårändringsbudgeten och den kommer antas av riksdagen senare i vår. Och med mig för att kommentera denna vårändringsbudget har jag Kristoffer Janvall som är chefredaktör för Nyhetsbyrån med mig i studion idag och Emmy Mikaelsson. Välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Det rör sig om ungefär 20 miljarder i den här vårändringsbudgeten. Vad har ni att säga? Ja, men det är ju förstås en väldigt litet reformutrymme kan man tycka. Men det är förstås inte så konstigt med tanke på att regeringen vill ge bort 150 miljarder till EU helt enkelt. Och det såg vi ju i och med deras coronapaket som det handlade om. Och sen är det förstås inte heller så konstigt när 675 000 invandrare lever på bidrag i vårt samhälle idag. Det är liksom 50% av alla invandrare som inte har lyckats få ett arbete, då blir det förstås väldigt lite utrymme helt enkelt. Kristoffer Janvall, vad är det som är övergripande här? Jag tycker det som sticker ut är väl att man lägger in allting under pandemiparaplyet och skyller på pandemin så att säga. Men ska vi komma ihåg att nästan 6 miljarder av vad jag har kunnat utläsa går då till vårdrelaterade frågor som vacciner och vårdplatser och så vidare. Men det är ju ja, alltså det är, som vi har sagt, det är ju en väldigt liten budget, och det beror ju på att man inte har råd helt enkelt. Till exempel vi har de här 150 miljarderna till EU som spökar här framöver. Vi har biståndet som är fortsatt högt. Pensionärerna har jag inte hittat någonting åt i den här budgeten, vilket tycker jag många borde uppröras över. Mm. Ja, stämmer det med Mikaelsson? Vad prioriterar man här? Men det är ju lite konstiga prioriteringar. Som sagt så är det ju väldigt mycket pengar som läggs på saker som vi kanske inte behöver just nu. Och samtidigt så vet vi att av de här 150 miljarderna som går till EU så går det här till ekonomier i södra Europa. Det går till deras medborgarlöner och alla projekt som de ska syssla med. Och det ska svenska skattebetalare tydligen stå för. Och sen ser vi också att regeringen har haft en misslyckad politik med att få in invandrare på arbetsmarknaden till exempel, där det är många som står utanför, och det kostar ju väldigt mycket pengar för svenska skattebetalare att hela tiden betala för allt det här. Mm, vad säger du, Jan? Ja, det här är ju det är precis som Emmy säger, va? Och satsningen, jobbsatsningen, det här paketet, det riktar sig ju till så kallade nyanlända, va? Och det är sommarjobb till ungdomar från socioekonomiskt svaga områden som det heter. Va? Men är det som sticker ut där? Ja, jag tycker att det är det som sticker ut. Va? Att det här är en satsning på nyanlända. Och man talar om satsning på långtidsarbetslösa. Ofta är ju det här dessvärre en omskrivning för människor som helt enkelt inte funkar på arbetsmarknaden. Men det är till exempel mycket analfabeter som kommer hit. Men det är ju förstås väldigt mycket av de här pengarna som går till sjukvården, vilket är förstås rimligt under en pandemi. Men man undrar ju lite hur mycket mer man hade kunnat ge till sjukvården om vi till exempel inte hade gett bort 150 miljarder till EU till exempel. Då. Så det är det man alltid måste ha i åtanke. Mm. Det kommer vara en debatt kring den här vårändringsbudgeten klockan 13 i riksdagen idag, så att den kommer vi följa. Tack så jättemycket Kristoffer Janvall och Emmy för att ni kommenterade. Tack. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade på Riks.